Nu är ni här och det ser jag så fram emot att få se vad som händer under den här säsongen. Inte minst med dig, Martina Montelius, författare och kandidat nu i detta att föryngra dig själv. Ja, vi får ju se. Jag har alltid känt mig lite ålderstigen. Du kommer gå ut härifrån snart som en, jag vet inte vad. Nej, jag kommer hamna i en andra pubertet. Ja, det är det som kommer att hända. Karin, som då kan berätta vad som hände med dig. Mm. Komiker, programledare, men framförallt så kom du hit i ett ganska eländigt tillstånd. Mm. Utbränd för andra gången, va? För andra gången. Det är 3 år sedan nu nästan. Ja. Men när jag kom hit då i våras så var det ju mentalt började jag må bättre, men fysiskt släpper ju efter något vansinnigt. Och med hjälp av dig, Mikael Angres, så har du kunnat hjälpa Karin. Vi ska få höra sen, för att från början så fick du knappt vicka på stortån. Nej. Och det var helt emot din natur. Ja, att vicka på stortån, ja. Du skulle bara bromsa dig själv hela tiden, och det har varit en resa verkligen. Ja, verkligen. Och den är inte klar än. Nej. Vi ska gå in på det, men vi ska börja med dig, Martina. Mm. För det är lite spännande här. Vi har valt att inte fokusera som väldigt många gör med vikten och sådär, utan på ålder. Och i ditt pass så står det att du är 44. Mm. Ja. Och kroppen är har gått igenom en åldersbesiktning. Ja. Ja. Och den är då, vi ska titta där, 59 år. Mm. Så det är ganska stor skillnad mellan de där siffrorna. Men det där kommer vi ändra på, eller hur, Micke? Ja, det ska vi minsann fixa. Och jag vet att du, dina hälsoproblem är stress. Ja, stress. Alla människor, eller nästan, har ju någon form av stresspåslag i sina liv. Men jag har också ett stresspåslag inifrån. Mm. Så att jag tror att jag skulle kunna fortsätta leva ungefär som vanligt med arbete och barn och sådär. Men jag skulle vilja bli bättre på att hantera det mentalt, så att jag inte får de här fruktansvärda påslagen helt enkelt av stress. Och panikångest har du haft sedan väldigt långt tillbaka. Alltså panikångest har jag haft sedan jag var 17. Mm. Och det är ju en väldigt stark fysisk reaktion som kommer, det känns som att det kommer från ingenstans. Mm. Det är egentligen som att hela kroppens larmsystem sätter igång som om en person med kniv just hade kommit och sagt, va? Så det är inte bekvämt, nej. Nej, så reagerar kroppen till synes från ingenstans. För strid. Ja, men det tror jag att de ska hjärtat börjar hamra så här. Man känner att man inte får någon luft. Det börjar krypa i händerna och benen. Det kan liksom, man kan börja svettas. Och hur mycket man än, jag har ju haft det här i så många år, så jag har ju läst på. Jag har läst flera böcker om panikångest. Jag har gjort all research man kan tänka sig. Men hur väl man än intellektuellt vet vad det här är, så är de här fysiska symptomen så påtagliga så att de är svåra att skilja från en hjärtinfarkt till exempel. Mm. Du, om man tittar på andra saker som du, jag vet att du vill bli hjälpt med eller av med, det, du sitter mycket, du går och rör in, motionerar inte så mycket. Nej. Och jag vill ändå passa på att poängtera det här, även om du också gjorde det tidigare, att jag har så att säga varit smal större delen av mitt liv. Och nu säger jag inte det. Och även om alla som ser detta program och alla som känner mig är missnöjda med det, så är inte jag egentligen missnöjd med det rent estetiskt. Det är viktigt att påpeka det. Att jag tycker att den här fixeringen vid smalhet är sorglig och beklaglig. Däremot så märker jag ju att jag inte är 24 år längre, utan 44. Och det innebär att förr i världen så kunde jag kunde vara sömnlös en hel natt och sen jobba en hel dag. Det kan ju inte jag längre. Samtidigt så har jag högre arbetsbörda nu, och nu har jag dessutom 3 barn. Och jag är så, och plus de här psykiska problemen då som jag har, så att jag märker att jag är så orimligt trött, så jag är liksom på gränsen varje dag så här. Nu bryter jag ihop, nu börjar jag gråta. Nu orkar inte jag ta ett enda steg till. Och sen så måste jag ju det. Och då blir det ju det här som Micke och jag pratat om, att då blir det att jag räker i mig kaffe. Hur mycket kaffe dricker? Ja, vi räknade. Vi kom ihop till i alla fall 8 koppar. Ja, minst 8. Per dag, precis. Sen så händer det ju att jag slocknar, alltså när jag kommer hem, allting är lugnt i en timme, så slocknar jag och somnar.
så kommer det alltid någon och väcker mig liksom, och behöver någonting. Och det är så här, då är jag så trött. Så jag liksom går så här, okej, jag ska gå och handla, jag ska laga mat, jag ska göra det. Och då kan jag liksom ta en dubbel nougat och plus en halv stor flaska lemonad. Lemonad. Men jag älskar lemonad. Lemonad och dubbel nougat, jag älskar det så mycket. Så jag hade till och med det i studion när jag gjorde mitt sommarprogram. Mm. För att lyssnarna skulle veta vad som var liksom mitt bränsle. Så jag liksom klunkar i med lemonad så här. Och sen så dubbel nougat. Och får liksom men du, för påslag. Det låter som underbart. Jag är så bra material. Vilket perfekt case. Så bra. Är du beredd att bli av med alla de här sakerna som du tycker om? Ja, jag kan ju tycka om andra saker. Mm. Jag kan ju tycka om andra saker faktiskt. Vi får ju se, jag kommer säkert att... Det är inte så att man från en dag till en annan börjar. För jag tycker också svårt det här att hela tiden vilja sitt eget bästa. Mm. Jag har ju tyvärr ett självdestruktivt drag. Mm. Så det kan ju hända att jag ibland kommer tänka, men vad fan, det är väl inte så viktigt att jag ska leva så länge. Det är kanske jätteskönt om jag säker ihop. Men i så fall så är det säkert bara ett sätt för mig att få äta dubbel någon gång. Men du, jag får ju ha kontakt med dig, så Karin är ju lite min sponsor i det här. Du kan ju se, för det har varit väldigt tufft också. Du har ju misslyckats, vilket är väldigt bra att du kan berätta om. För ibland ser det bara ut som att alla lyckas hela tiden. Mm. Så är det faktiskt inte. Mm. Men om vi börjar med Martina, vad skulle du säga att man ska göra? För det är ju... Om man ska börja med det här jätteprojektet, då skulle jag tappa sugen direkt. Ja, men vi ska försöka ta egentligen så... små steg som det bara går, som ändå ska leda oss framåt. Och de små stegen ska förhoppningsvis göra att vi kommer vilja ta större steg längre fram. Vi är inne på det här med sömnen och många koppar kaffe. Vi har satt ett mål att vi ska dra ner på kaffet. Att det är fritt kaffedrickande fram till klockan 12. Och sen ska vi försöka undvika det. Och det är för att vi ska bli trötta till kvällen och kunna sova. Mm, för sömnen är viktig. Ja, precis. Mm. Och sömnen fick vi också lite för lite av i dagsläget. Då, så att det kaffe, minska ner på kaffet ses som ett verktyg att kanske få åtminstone någon timme extra sömn. Att vi ska somna, få lättare att somna. Mm. Och det delar ju du med så många. Hur många timmar sover du, tror du? Nej, men det beror på. Men alltså, min dygnscykel är ju på något sätt att jag går upp klockan 7 och så kan jag inte äta frukost. Men jag kan däremot verkligen dricka kaffe. Så liksom petar i mig en bit bröd för att tycka att jag har ätit frukost. Och sen så börjar jag dricka kaffe. Sen vill inte jag äta förrän typ det blir lunch. Och då är det ju ofta väldigt ont om tid. Mm. Så då äter jag vad som helst. Mm. Sen framåt kvällen, som vi pratade om också, då blir jag hungrig i vettet. Mm. Och då kan jag... skjutit liksom på det där på något sätt. Ja, så att jag är ju på topp. Jag är på topp sent på kvällen. Mm. Sen klockan 11, då vill jag egentligen jobba. Då vill jag sitta och skriva så här... Och så då gör jag det när barnen har somnat. Så jag skriver och sen så är jag kanske vaken till klockan 2 eller 3 och gör det. Och sen så lägger mig, vaknar aptrött klockan 7. Och när det där håller på tillräckligt många dygn så blir det ju att jag slocknar på eftermiddagen. Det kommer bli många bitar att sortera i här. Ja, men precis. Det... Så kaffet är det ni börjar kaffet med? Kaffet är en del. Minska på den här lemonaden då, till exempel. Egentligen socker och processad mat. Men också komma igång och motionera. Vi har sagt 30 minuter om dagen. Fysisk aktivitet, raska promenader, cykla, simma. Egentligen vad som. Det är viktigare har du att tid med det i ditt schema? 30 minuter? Ja, men jag får ju ordna det. Det är massa 30 minuter som jag skulle ha gjort något annat dåligt på. Det går ganska snabbt. Och du behöver inte vara sitta ihop heller. Det kan vara 15 eller 20-10. Karin, berätta. För du har ju fått väldigt många som har följt dig. Som har tittat på och hoppats att det här ska, att det ska lyckas, funka. Då kanske lyckas det för mig också. Och jag tror att det är därför att har man varit utmattad så är bland det första läkare säger till en att börja träna. Det är liksom medicinen som gör att man blir frisk. Och titta vad som har hänt här då. Du kom hit och då var du 60 år i kroppen fast du var 46. Eller är 46. Och nu är jag 50. Och nu är det 10 år. Ja. Vad kan du mest känna? Ja, men jag är ju pigg. Alltså jag tränar. Det här är jag och hjärnan alltså. Vi ska bli team igen. För det har vi inte riktigt blivit. Och vi började i februari. Och det var ju som sagt var små tåhävningar i princip. Vi gjorde ju nästan ingenting. Och det tog så lång tid. Jag tappade ju hoppet när läkarna sa träna. Så provade jag träna det. Jag trodde det var träning och ingenting funkade. Och då tänkte jag, men det är ingen idé. Men med hjälp av Micke nu har jag lärt mig att det är små förändringar. Mm.
Och nu har jag tränat ett halvår. Mm. Och min träning är då promenader. Jag joggar, jag är uppe i 3 minuters intervaller jogg. Mm. Och det är jättestort. 3 minuter joggar och går och sen går du. Ja, och så 3 minuter och går så många gånger jag orkar. Men för inte det gäller mycket. Att få din hjärna att hålla tillbaka. För ja. Annars skulle du rusa. Annars skulle jag rusa och så blir jag trött och så blir jag ledsen. Och så känner jag mig misslyckad och så blir det ingenting. Och nu i sommar har jag till och med börjat lyfta lite vikter på utomhusgym. Mm. Lite få rörelser. Men jag märker ju jätteskillnad. Alltså, men då gör du någonting varje dag ändå? Ja, jag gör någonting varje dag. Men ibland kan det vara gå upp och ner i trapphuset för trapporna några gånger. Alltså bara få upp pulsen lite varje dag. För det gäller väl att då fatta att det här är precis det man måste göra med de här små stegen. För jag tror att det vanligaste är nu till hösten. Nu kör jag. Precis. Ja, men exakt. Ja, men små, alltså man måste ju alltid träna utifrån sig själv och var man står och i det här fallet också diagnosen. Det är inte bara att gå all in och maxa. Mm. Och viktigt, jag får inte träna mer. Så när det är jättehärligt någon gång och det funkar att springa så får jag inte göra det dagen efter. Så för mig handlar det om att sänka... Så då ska du vila nästa dag? Ja, sänka ribban, inte göra mer än jag får, vilket gör att jag kan göra det nästa dag. Jag längtar liksom istället för... Det är som en förförelse. Ja, eller hur menar du nu? Ja. Nej, men du vet sådär, du får bara lite av det du vill ha. Ja, måste längta lite. Ja, men det är lite förbjuden. Men om vi går tillbaka till den skylten, för vad som har hänt är ju... Vad som hände var att du fick för hög puls när du drog på för mycket, eller hur? Ja, och då så fick jag, jag ska inte säga panikångestattack, men verkligen panikkänslor. Mm. För pulsen påminner mig om när jag mådde som sämst och var inne i väggen. Så men då nu ska du våga höja pulsen lite grann, det är ditt Så nu ska jag faktiskt börja bygga lite mer muskler, våga höja pulsen och bli av med fett. Och fettet är, det är samma sak där. Jag älskar mig faktiskt. Jag har blivit vaccinerad på något sätt. Jag tycker jag är fin hur jag än är. Men jag är lite orörlig. Mm. Jag skulle vilja bli lite lättare så att jag kan röra mig mer. Så nu kanske med hjälp av dig och hålla dig i handen gå till gym och testa hur det skulle vara. Men vi får se, jag vågar inte lova för mycket. För den miljön kunde du bara inte gå in i förut. Nej. Och jag har ju halverat min medicin av antidepressiva. Mm. Och målet är nu kanske att kunna bli av med den. Med läkares inrådan ska jag säga och på deras uppmuntran. Mm. Men jag har klarat det jättebra. Jag vill säga när du började, för det är ingen quick fix om man ska ändra ett mönster. I februari började jag, i början på februari. Och som sagt var... Och ändå har det gått fort, måste jag säga. För man har sett dig. Och ja, precis. Jag har ju fått muskler. Liksom, och, är inte det härligt att höra, Martina? När du... Jo. Att det är de här små stegen. Du behöver liksom inte total förändra livet på en gång. Nej, för jag tror att det är det också. Det är svårt att ändra idén om sig själv eller vad man tycker är roligt. Och jag har ju levt ett helt liv... Där jag anser, men som en huvudfoting. Mm. Där det enda jag tror kan påverka mig är vad som står i olika böcker och vad jag själv skriver ner. Och sen så möjligen musik också då, märker jag själv. Det är ju den snabbaste quick fix som finns. Hörrni, vi måste sätta punkt just nu, men jag tror många är väldigt spända på hur det kommer gå här. Ni kommer ha mycket vid er sida. Det kommer bli jättebra. Mm. Ja.